kul med kurser? Ja, det är alltid roligt att se deltagarna nästan få sån här aha-upplevelser. Många vågar inte fråga. Många kanske tror de har rätt uppfattning eller något sånt där. Men man litar på överheten, på chefen, och det han eller hon säger är rätt. Och det är inte alltid det. Så för att friska upp minnet både på nya och gamla medlemmar tycker jag att det är nästan ett krav att man utbildar sig, folkbildar sig helt enkelt. Och men det är alltid roligt när det är en mixad deltagarkonstellation. Det visar ju att elektriker passar för de flesta. Och jag hoppas vi ses på en av våra Elektrikerförbundets utbildningar i framtiden.